Hej och välkomna till Bet 2018. I år så gör vi som tidigare år att vi kommer bjuda på ett antal kortare klipp och inslag från olika montrar, sammanhang här på mässan som vi har kommit att tycka är intressanta utifrån ett makerperspektiv eller när det har att göra med programmeringsskolan. Vi kanske gör ett och annat nedslag också. Men tanken med den här lilla serien det är att ge er som inte har varit möjlighet att vara här på Bet en liten inblick i de kanske mer intressanta bitarna utifrån vårt perspektiv. Så välkomna på en liten Bet-tur.